till avsnitt av Counter Surveillance. Där vi sätter kompetitiva lekar under luppen och analyserar hur man spelar med och mot dem. Era värdar ikväll, som alltid, är jag, Rasmus Davidsson, på internet också känd som Laxen, och Gabriel Gaben Fiedler. Hej! Ikväll ska vi kolla på lite nya lekar. Vi gjorde ju en undersökning i Svenska Netrunner Facebookgruppen som alla som har Facebook och spelar Netrunner borde kika in i. Du kan berätta om undersökningen. Yes. Så vi gjorde omröstningar om lite olika matchup och den som folk var mest intresserade av var den här Power Tap Andy mot Fiery Inferno. Fiery Info med Benny's synklista som han kom två med i Worlds. Men eftersom att det nu den här veckan eller nästa kommer ett nytt pack, Quorum, så kommer det lite nya kort här som gör att den här matchupen tippar väldigt hårt åt Andys favör, så jag tror inte att det kommer vara en jätterelevant matchup i framtiden. Det får det är lite svårt också, för Power Tap är en ganska ny, väldigt rolig lek som jag och många andra är intresserade av, så jag förstår hur många vill se den. Men det den framförallt är optad mot är ju CTM, och vi vill ju inte riktigt köra ett game mot CTM igen heller. Så. Nej, precis. Och med när Aron Maron kommer så kommer synk ha betydligt svårare att, ja, nästan till omöjligt. Ja, det skulle bli spännande att gå för synk. Och hur mycket Krim kommer tillbaks. Ja, det är verkligen ett kort som de behöver. Så den andra matchupen, eller den som kom tvåa, var Dumblefork mot Blue Sun. Och det var lite samma sak där. När Zephyr kommer så den nya Anarch-konsolen så kommer det är en ordentlig nerf till Boom Sun. Så där får vi också se lite hur relevant Boom Sun kommer vara efter den är släppt, och då skulle vi kunna ta upp den igen. Ja, och samma sak där, vi var inte jättesugna på att visa Wizard två gånger i rad, även om det skulle vara ganska representera metat ganska bra att köra Wizard de första två gamesen, så blir det kanske lite tråkigt att starta med. Han kommer komma tillbaka utan tvekan. Men oundvikligen. Ja. Så vi valde att köra på DLR Max mot Sandwich, den här nya, relativt nya ETF-leken som har kommit upp, Spags kreatör. Och vi kör en senare variant som har utgått ifrån Spags, men har tagit bort Sandberg till exempel. Och jag har för mig att Spags körde två Sansan City Grids. Den här kör bara en, men kör en Marcus Betty också. Så det är en... Vad man har Bettyn till? Itchy. Och fresha brytare för... Ja. Typ. Mm. Precis. Så det är en väldigt flexibel lek. Den kan fast advansa. Den är två Boyotic Labors och en Sansanda som sagt. Och den spelar... Nu ska vi räkna här. 17 is. Så den kan spela någorlunda glaciärigt. Det är bra mot Temujin också. Precis. Kan isa mycket tidigt. Och framförallt det här Friends in High Places. Tre stycken av den. Så att man kan recurra sina kampanjer. Sin is som blir trashad. Och ja. Ja, den nya Scourgen som bara känns som det blir ett bättre och bättre kort ju mer man ser det spelas. Ja, men verkligen. Allt är otroligt mycket value. Och jag ska spela Ultra Max. En del är Max med nya killen Ultra som är bra för Max, för hon kan bara lämna den i heapen där hon brukar kasta den själv. Jag spelade ju en ganska lik lek den senast på senaste Store Championshipet på Dragon's Lair. Jag har varit lite grann på delar nu under vintern, för jag hade hoppats på att det skulle bli en bra lek emot CTM. Och den är väl okej, en ganska jämn matchup. Det är en svår matchup framförallt. Det är svårt att jonglera hur mycket taggar man ska flytta och så vidare.
Ja, jag tror dock Wizard är bättre mot CTM. Ja. Men ja, delar är kul. Det gäller ju, det handlar mycket om att hitta en balans mellan hur mycket man ska satsa på och milla, hur mycket man ska försöka hålla kontroll över motståndaren. Och det handlar väldigt mycket om kontroll också. Till skillnad från många andra runnerlekar där man ofta känner sig lite desperat och försöker hitta in överallt hela tiden. Så som delar så hamnar man ofta i en situation där man känner att man har kontrollen. Mm. Och att pressen sitter på andra sidan bordet. Ja, jag tycker delar Max är rolig både att spela med och mot. Det är ofta väldigt intensiva matcher. Och korta och intensiva. Som vi kommer se i matcherna som vi spelar. Ja, vi kommer att ha ett kortare avsnitt än förra veckan och vi kommer in med 3 matcher. Yes. Matchupen specifikt dock är förmodligen lite jobbig för DLR. Man brukar ha en ganska bra matchup mot vanliga full coats för att de är inte jättebra på den ute tidigt och då kan man etablera det här övertaget som man vill ha. Men just när HB spelar med Next-isarna så har de många hårda end-run, vilket gör tidiga siphons svårare än i vanliga fall. Så man måste ha brytare och man måste ha pengarna för att komma igenom. Dels det, och det krävs bara en is på remoten för att hålla dig ute. Så till exempel vanlig klassisk food coats kan ha en Turing på en remote, men då kommer du fortfarande in och kan trasha en kampanj eller sno en agenda som man, om det bara är en is. Ja, det gäller ju Fairchilds och Itchies och Eli's och alla Byroids. Ja, precis. Och generellt sett ganska billig is, eller mitt emellan i alla fall. Ja, Next Isen är ju billigast och sen spelas Fairchild 3 och Itchy Architect, de klassiska isarna. Ja. Men även att leken som sagt spelar Friends in High Places gör att den har mer recursion än vanligt, så man kan, ja. Vilket är skönt mot Mills. Ja, och att bli snuskigt rik är en ganska bra strategi emot delar. Så man kan trasha saker trots att allt är jättedyrt och trash. Så det man får göra som ETF i det här läget är att man får titta på vad man har för öppning. Och sen får man välja en strategi och sen försöka gå efter den och inte byta. Man får välja antingen att försöka trasha allt som delar sätter upp, eller att man försöker rusha ut. Jag tror att det är väldigt svårt att börja med det ena och sen försöka växla över till det andra, för det, då är det nog oftast för sent. Mm. Så är det ofta. Mm. Yes, men vi drar igång första matchen tycker jag. Yes. Så vi får se något roligt. Oj, fans. Där, öppningshänder. Yes, oj, vad konstigt att se mig på fel sida. Ja, jag börjar med Siphon och Aether. Det är alltid bra. Ja. Jag till och med same old thing, så jag har 2 Siphons och lite extra pengar i daily cost, så det finns nog inte så mycket anledning att inte hålla den här handen. För nu har jag minst möjligheten att se till att få en bra ekonomisk start och en dålig ekonomisk start för motståndaren. Jag har inte så mycket delar bitar, men de får man hoppas att man drar. Ja, precis. Jag har inte en kanonöppningshand. Jag har en is som du kan klicka dig igenom och kostar alla mina pengar att resa. Jag har ingenting att slänga i remoten i form av kampanj eller någonting för att denya pengar, så jag kommer ta en mulligan på den här handen. Det som är bra är väl Jackson. Men det räcker inte riktigt. Mm. Eller ja, som man tydligen ska säga istället för ja. Nu blev handen inte så mycket bättre. Nej, dubbla agendor är ju, fast är det 3-2 så kan det ju funka. I alla fall om man går för att rusha. Ja, precis. Så här drar jag ju inga pengar överhuvudtaget. Så nej, du är inte jätterushig. Det ger mig i stort sett en chans här. Tyvärr så är min is
Nu får jag bättre is då, då. Men isen jag börjar med är inte bra. Ja. ja, jag sitter och stirrar på min siphon och hoppas att jag ska få igenom den tidigt. Härligt. Någon vill bli känd. Mm. Men som sagt, ja. Jag är ju rädd att du ska gissa HQ, vilket man alltid gör mot delar i början. Om man vet att det är delar man möter. Mm. Men mot max gör man typ alltid det om man har en. Ja, precis. Och i vanliga fall, som sagt, mot HB så hade jag kunnat klicka igenom den. Men nu vet jag att lägger du någonting på HQ så måste jag kunna bryta det. Jag har Eater, men jag kan inte bara köra en blind Eater Siphon första rundan. Nej, då kan jag bluffa en Itchy där eller vad som helst. Ja, även om Itchy är okej, för det kommer jag ju igenom. Ja, i och för sig, och Next går att bryta för någon cred. Kanske inte har varit så dumt egentligen. Nej. Ja, kanske det. Borde gjort det. Men... nu vill jag börja sätta upp istället och skaffa lite pengar så jag ska kunna bryta med Eater. Lägger ut Same Old Things jag har den installerad i förväg så jag kanske dubbla siphons. Mm. Jag drar mer pengar. Jag kan börja stänga agendorna in i remoten. Och vad är det för is du la på remoten? Där la jag Fairchild. Mm. Om jag inte missminner mig. Nej. Den som bara heter Fairchild. Okej, okay, okej. Okay. Den superdyra. Ja. Nu fixar jag ut min brytare i alla fall. Men jag hade inte särskilt mycket med pengar för att kunna göra en siphon säkert. Speciellt inte med klick kvar heller. Så jag väntar en runda till. Precis. Eftersom att du har lite pengar så väljer jag isa igen. Så får du göra det svårare för dig att kunna siphona nästa runda. Mm. Ja. Så nu sitter jag och tittar på min siphon igen och hoppas att jag knäpper av den. Men nu börjar det komma ut något annat skräp. Jag la ut en Eve bakom en till is, en arkitekt. Ja. Och nu väljer jag att... Ja, det där trodde jag var en sansan. Ja. Som hade gjort något med den innan och inte resat den. Här väljer jag att trigga. För att jag inte vill att du ska kunna köra siphon på mig. Jag är nere på 6 credits, så jag hade i och för sig kunnat denia det mesta, men... Man känner sig lätt stressad när man vet att man spelar mot delar. Och jag har väldigt tur. Ja. Ja, och det är den lätta stressen som man ska njuta av om man spelar delar. Ja, precis. Nu blev det helt plötsligt väldigt tungt både och siphona och försöka ta in i remoten om jag lägger någonting där. Ja, så nu blir jag lite uppgiven och så börjar jag satsa på millplanen istället när jag har fått upp så mycket is. Mm. Vilket också kommer bli svårt, för du har ju Eve som tickar in pengar, så du kommer ju ha en del pengar. Ja, precis. Och jag har inte så många, jag har inte delar installerade, jag har den på handen. Mm. Men jag har ju inte wireless och sånt, så det är fortfarande rätt billigt att trasha mina saker om jag installerar min paparazzi. Mm. Värt att notera kan också vara att jag inte isar R&D överhuvudtaget, eftersom att jag vet att du inte kör någon multi-access alls. Så om du vill springa och ta single accesser så är det okej för mig. Mm. Nu sprang jag ändå, men det var ju bara för att kunna installera min delar. Mm. Och där installerade jag DDoS för att kunna trasha... Eve. Ja, Eve, eller om jag behöver komma in någonstans. Archives efter att dela rätt eller något. Jag scorear nästa ABT på Sansan. Ja, nu gick det i alla fall lite lågt i pengar. Mm. Men du gick högt i agendapoäng istället. Så. Ja. Lite halvdesperat siphon. Mm. Klickar igenom Itchy. Jag har bara 4 credits. Jag kan inte bryta så mycket. Men dubbla next is borde jag kunna bryta för 4 credits. Eller om du skulle köra med mindre is som vanilla och sånt.
Ja, precis. Så skulle jag till exempel resa en Fairchild 3 så skulle du kunna trasha två installerade kort för att gå igenom två av subbarna. Och så vidare. Och då skulle du få ner mig på noll också. Så jag tror att en siphon här är rätt play. Du börjar hamna bakom och måste försöka komma ikapp på något sätt. Ja. Det var en arkitekt. Jag betalar 3 för att bryta för att jag vill inte ge dig ännu mer fart än vad du redan har. Nej. Se vad sista isen var. Just det, då är det next. Då går jag precis ner på 0 kronor, så även om du hade kunnat komma in så hade det varit värt att bryta där. Du har inte heller råd att trasha min IV, vilket är väldigt bra för Precis. mig här. Ja, jag brände lite för mycket pengar där. För hade jag kunnat komma in och trasha IV efter det, då hade det sett betydligt bättre ut. För då hade du haft noll pengar och inte haft några mer pengar som var på väg. Och du fick inte ens komma in och tagga dig själv så att du kunde börja använda delar. Nej, Nu jag har har ju du paparazzi. visserligen en paparazzi på handen. Drog jag en Project Vitruvius som jag väljer att scora direkt. Ja, varför inte? Du får ju 2 pengar per runda. Ja, precis. Och nu borde du ju inte ha råd att ressa där framför Iven igen. Alltså jag borde kunna förstå att det inte finns någonting som du kan ressa nästan. Om du inte spelar med de billiga isarna, men mellan alla Byroids och Next finns inte så mycket plats för sånt. Nej. Så här hade jag, men det hade ju kostat mig hela min runda att gå in och trasha henne. Och när du vet att jag spelar massa Frenzy in High Places och sånt så kanske det är bättre att göra som du gör nu. Försöka dela och ta agendor istället. Men som sagt, du hamnar på bakfoten och måste försöka komma ikapp på något sätt. Ja, och nu taggar jag mig själv i alla fall med paparazzi. Och hoppas att jag ska kunna börja mila lite saker. Här undrar jag om du har någon action, för jag misstänker att du har lagt en Jackson i någon av remotesen. Det hade du inte. Och nu springer jag på R&D istället för att dela RR bara för att jag inte vill att du ska dra agendor på din mandatory draw så du kan scora dem direkt. Ja, precis. Och jag kan fortfarande ha en Jackson i någon av remoterna, så om du bara millar ner dem så kan jag ta tillbaka dem också. Ja. Men det som händer nu istället då är att du har ju massa pengar som droppar in varje runda. Jag har fortfarande inte hittat någon wireless. Så jag har massa resurser som du kan börja trasha för att jag har min paparazzi. Precis, jag behöver bara slöa ner dig tills jag drar min nästa agenda jag kan skåra på Sansan. Ja. Jag har lite tur också med vilken agenda du snor. Du snor inte en av 3-2-orna. Vilka är de som jag vill ha? Ja. Springer på Trashen Jackson innan jag ska börja dela det. Tar tillbaka pengar och recursion. Ja, du verkar bestämt dig för gameplanen nu att bara... Eller, just nu är det en sån situation att båda planerna fungerar. Att både trash allt jag har och att försöka scora ut. Så. Ja, precis. Huvudplanen är absolut fortfarande och nu är det så nära att scora ut, men att trasha slår ner dig lite så gör att jag inte behöver ha riktigt lika bråttom. Ja, jag har ju bara 2 poäng också, så det finns ju ingen risk att jag Nej. råkar vinna väldigt plötsligt. Om jag inte har väldigt tur med DLR Mills. Men eftersom du trashar min DLR så måste jag först springa för att installera den.
milla, jag har ingen Joshua eller så jag bara fyra klick. Så jag måste springa, installera, sen kan jag bara milla två. Mm. Och då kan du fortfarande rädda dem med Jackson. Så i allra bästa fall så får jag fyra poäng på en runda. Ja, precis. Mm. Så kan det gå om man har tur med accelerated beta-test. Ja. Inte bara det kanske, men jag hade tur med... Jag fick upp mina kampanjer och... Ja, och men i retrospekt, jag skulle nog ha skickat iväg min Siphon tidigare när det bara fanns en is. Redan turn 1? Ja. Eller två kanske till och med också. För... Som vi diskuterade lite innan, att arkitekt är inte så farligt tidigt när Archives är tom. Nej, precis. Utan jag skulle förmodligen ha kört nu. Visst, jag kan väl inte veta att det skulle komma en bra ABT, men jag kan alltid förutse att det kommer mer isbåg. Ja, precis. Så jag skulle nog ha passat på. Mm. Speciellt eftersom det var den enda styrkan i min starthand också. Ja, du hade inga kombodelar alls. Nej. Så när jag väl tappade det övertaget så var det verkligen bara att sitta och försöka dra efter bitar och se om vi kunde få ihop något. Mm. Mm. Men ja, det är ett bra exempel på hur bra man kan klara sig mot DLR om man bara lyckas hålla dem ute tidigt. Ja, precis. Att man själv är den som hamnar i kontroll. För DLR är inte jättebra på att kloa sig tillbaks. Nej, lyckas man väl stänga av Siphon-möjligheten så brukar man kunna hålla tillbaka delar rätt bra. Men det är inte alltid så där enkelt. Nej, det är inte det. Vi går vidare på match 2. Din hand... Ja, jag har det bästa på handen är väl Sansan. Jag kan använda den för att denya en Siphon om det skulle komma. Ja. Isen är inte bra. Och inga pengar. Så det är en ganska kass hand. Ja. Och Jackson så här tidigt är inte jättevärdefullt heller. Nej, det är skönt att faktiskt ha en så att inte alla blir millade liksom. Men ja, den gör inte jättemycket. Den räddar inte den här handen. Nej. Så du millar nu. Mm. Jag har pengar och jag har en wireless den här gången, vilket alltid är bra att ha. Och sen ska jag dra massa kort från pengarna med mina två Ivod Wars. Jag kommer hålla den där. Mm. Jag byter och får två väldigt bra isar. Eller tre väldigt bra isar egentligen. Ja. Inga ekonomikort, men du är ETF så du brukar ju få pengar med tiden ändå. Ja, precis. Och det kommer ju att komma kampanjer och grejer. Mm. Så det ser betydligt bättre ut. Och jag har en Jackson också. Så... Mm. Rolig anekdot när du nämnde att du kan dumpa pengarna i Sansan. När jag körde den här leken som jag kör nu, när jag körde den på Store Championshipet, så körde jag med två Interdiction istället för de två Current som jag har i den nu. Mm. För att denya att folk gör sådana saker och för att denya Chrisium. Ja, och Jackson om du vill springa. Ja, så den fungerar. Den gör många saker som Rumor Mill redan gör, fast... Inte lika effektivt, eller inte lika lång tid. Men den gör också andra saker som att denya sådana möjligheter. Ja, exakt. Det var lite roligt att testa. Hur funkade den under? Den fungerar rätt okej. Jag använder den både som rumor mill för att få poäng. Mm. Men också för att denya att folk restade essence. Mm. Men du valde att ta ur dem till den här? Ja, nu körde jag en mer standard version. Mm. För det här är nog någonting man kommer se oftare. Och sen Rumor Mill är ju ett väldigt bra kort. Ja. Speciellt i del är det där man vill denya Jackson för att man inte vill att folk ska kunna rädda agenda från Archives. Så ja, del är det, eller Rumor Mill är ett bra kort, men i del är det så är den ännu bättre. Mm. Så är det absolut. Wait. Kör igång.
Ska vi se hur det startar den här. Så jag lägger ut båda Next-isarna för att snart kunna antingen lägga en agenda eller en kampanj i remoten så fort jag drar den. Och de är billiga och de har en end-run, vilket är väldigt bra att ha långt in. Mm. Speciellt när du möter iter som jag kan inte komma igenom och accessa. Nej, precis. Grinch. Största risken nu är väl det dos som du har dragit. Med bara en is på. Mm. Ja, iter har ju lite nackdelar tyvärr. Typ att man kan rusha agenda bakom bara vanilla. Och här i efterhand borde jag lagt en andra is på HQ. Jag vet ju att du spelar DDoS. Ja, det är ju också en svår avvägning. För man måste... DDoS är bra på det sättet att man får folk att kommitta mycket is i samma ställe. Men det betyder att de inte har is överallt istället. Mm. Så nu får du både in en siphon och får trasha min break bay. Vilket är... Det är tungt. Det är nuts. Ja, så jag fick en betydligt bättre start den här gången. Mm. Än förra. Så, Siphon tur 1. Bra grej. Och redan Joshua B igång från runda 2. Mm. Då är det iter och mer pengar. Fall Guys också. Ja. Så en väldigt bra start. Du har också en Day of Rules så att du kan spela fler Siphons. Så det enda du behöver nu är en delare i stort sett. Ja. Och redan Pavilion och Fall Guys. Så att det är jättestor investment att börja trasha någonting. Och där drar du en delare. Ja. Den borde jag väl försöka få ut. En till riktig siphon. Nu, ja. Det här ska vara en siphon run. Nej, just det var inte en till riktig siphon. Jo, det var en riktig. Mm. Nej, här har jag Fairchild 3 på längst ut. Men eftersom att du använder Joshua B så kan du bara klicka dig igenom den. Och då kommer jag gå ner på noll credit. Så jag väljer att istället bara resa min next så att jag även kan resa nexten på remoten. Ja. För att skydda min Adonis. Och den kostar precis 2 resa som du har också. Exakt. Så det är en ganska värd investering för att få 9 pengar. Mm. Över tid. Ja, och du kan inte komma in och trasha andra. Ja, jag får mig att svär lite grann nu. Men du har ändå fått ner mig på noll och du har många delar och det ser rätt bra ut. Ja, det är det. Men noll är inte lågt nog. Nu väljer jag att dumpa Eve om jag inte missminner mig. Så att jag, nu har jag både Breaker Bay och Eve i Archives. Mm. Och om jag drar en till is kommer jag kunna lägga ut isen och spela Friends in High Places för att kunna få upp både Breaker Bay och Eve in i remote. Kan det inte vara värt att bara installera Eve för att kunna dumpa pengarna i det om det kommer en siphon? Jo, det hade det också kunnat vara. Men du har så mycket pengar så jag tror att om jag hade lagt den naken så hade du bara gått och trashat den först i alla fall. Ja, speciellt när jag i och för sig, om jag ändå bara kastar ner den i trashen så... Ja, och då hade jag fått en peng för att installera den också. Så. Ja, exakt. Ja, helt rätt. Nu hade jag tur att dra min tredje next bronze. Spelet förmodligen bästa is. Ja. I alla fall den här matchen. Ja, verkligen. Ja, jag testade ju DLR Max med bara HIF-brytarna ganska länge. De har ju sina styrkor i att du kan komma in i server om du har pengar. Mm. Nackdelen är att man har mindre pengar. Dels det och man ser ju värdet här i hur i tidiga
Någon man. Tidiga Seinfelds. Och det är ju ITER mycket bättre på. Än att man ska behöva hitta alla tre olika breakers innan man kan börja cypherna. Ja, det är en skön känsla att bara installera en brytare och veta att man kommer igenom nästan allting. Mm. Och du klickar för pengar. Installera en agenda och klicka för pengar. Jag har lite svårt att avgöra vilken väg jag ska försöka gå. Om jag ska försöka trasha eller om jag ska försöka rusha. Båda vägarna känns ganska knepiga just nu. Ja. Då jag inte har några pengar. Och... fem klicks delar live. Precis. Du firar här, antar jag. Ja, jag ligger... det är de situationer som har betett allra bäst när man ligger efter. De kan ja, verkligen precis. Ha chans att komma ikapp. Och du blir av med rumor och mil. Så du kan jacka dina agendor. Precis. Vad händer nu? Du funderar på om du ska fira eller? Ja, jag antar det. Jag har fan att jag... jo, jag firar men får ingenting. Det är de bästa ABT-erna. En död ABT är den bästa ABT-en. Ja. Ja, exakt så. Här springer jag in i Fairchild 4, i parentes. 3. Är det en 3? Mm. Okej, okay. Ja, då betyder det att jag måste göra saker för annars gör jag en sak. Jag har massa klick så jag kan klicka igenom den. Jag sitter och funderar på... ja, du funderade till och med om du skulle äta subrutinerna. Ja, jag tänkte betala 6 för dem och sen ta en brain, även inte hela världen. Men sen så kom jag på att jag har iter och det kostar bara 6 att bryta, så du kan lika gärna göra det och slippa ta en brain. Dessutom så är det jag som väljer, korpen som väljer, ja, om du tar en brain eller end run. Så. Ja, men du är nere på end credit så end run är typ som en siphon ändå. Mm. Men ja, iter är bra. Jag är inte den som skyr lite brain damage, men om man kan slippa så varför inte. Ju mer desto bättre, eller? Ja, jag måste ju RP max. Inga agendor? Jo. Jo. Nu ser det tungt ut. Ja, 2 credits också. Du är en wireless ute, 2 fall guys. Ja, jag skulle bli väldigt imponerad om du vänder här härifrån. Jag tar tillbaka bara recursion, friends och 2 stycken jacksons. Jag har installerat en kampanj för att kunna få mer pengar, så nu tänker jag att det är för svårt för mig att rusha i det här läget, så jag måste försöka trasha, men det är det egentligen också för sent för. Ja. Så nu som jag bara behöver ägna agenda till så bara millar jag 4 color archives. Millar 4 color archives. Mm. För förr eller senare kommer den komma. Och det ger dig mindre tid än om jag bara skulle försöka milla dig. Och det ger dig ingen chans att använda Jackson om du tar honom installerad. Nej. Vissa föredrar jag bara milla 5 varje runda. Det kanske är bättre. Decking är ju ett sätt att vinna på. Mm. Men ja, du är ju inte ens nära att vinna så jag kan ta det väldigt systematiskt. Ja. Ingen anledning att behöva Nej. Släppa igenom någonting liksom. Och där tar det slut. Där kom. Så det här var en väldigt tvärtom match från förra. Det jag lyckades få in tidiga siphons, sen är bara, kan jag hålla det övertaget resten av matchen. Mm, precis. Så två enkelspåriga matcher fast åt helt olika håll. Ja. Ska vi köra en tredje och avgörande match där? Yes. Det visar hur viktigt det är med
viktig starten är i den här matchupen. Ja. Så. Jag har en bra is, jag har en Break Bay och Jackson. Så ett par bra kort. Kommer faktiskt inte ihåg om jag mullar den här eller inte. Den där skulle man väl hålla, va? En is till Håk, ja. Du har... Folga är bra att ha, som man inte råkar trasha dem. Hacktivist är rätt bra mot din lek. Mm. Joshua, jag håller den, fast jag har inga pengar. Jag tror jag mullar den i handen. Jag har massa liksom utility saker, men inget som ger mig något, varken tempo eller press egentligen i början. Nej, precis. Nu fick jag pengar och kortdrag, vilket ger allting annat jag behöver oftast. Jag valde att mulla den där, jag vet inte, det känns som att det var fel val. Den var helt okej ändå. Mm. Ja. Och nu fick du en sämre hand, va? Ja, dyrare is, ingen endrun. Jag har en Sanson och en Jackson, det är väl de bästa korten på handen. Ja, det där är färskilt 4, va? Det är lite svårare att skillnad på det här. Och sen. Ja, precis. För den är ju svindyr, så den är inte bra tidigt. Itchis är nästintill värdelösa i början. Mm. Om folk springer utan program ute. Ja, precis. Man springer ofta mot HB i alla fall på klick 1 eller 2. Så... Ja. Den gör verkligen inte mycket i början. Men jag lägger en bluff för en itchy där. Sen lägger jag ut en Sansan. Eller bluffar. Jag lägger en itchy där som... Mm. Jag spelar pengar och drar kort. Sätter upp lite mer pengar. Siktar lite längre. Förmodligen för att jag inte ens har några siphons. Så då kan man inte riktigt pressa tidigt på samma sätt. Nej. Här vill jag skåra ut för att bli av med Hacktivist. Och för att du har ganska lite pengar. Så det kommer kosta dig en del att gå och trasha den där. Ja. Du blir av med din Fairchild från handen i alla fall. Mm. Men. Den är inte så viktig i den här matchupen. Nej. Jag är nere på 0 och du är på 2. Så båda är låga med pengar. Men du har lite som rullar in. Och du har scrubbers. Ja, men du har 2 poäng. Så. Ja, precis. Det är hyfsat jämnt fortfarande. Eller det är väldigt jämnt skulle jag säga. Och jag bygger upp mer den här matchen än vad jag gjort någon match innan, tror jag. Kollar R&D, bara för att få installera. Nej, jag hade klickat över, så jag bara passade på att kolla vad som var på R&D. Hitta en agenda. Ja, mer värt än att till exempel ta en credit, det där. Ja. Speciellt när du scrubber ut och kan få chans att trasha till exempel en Jackson eller någonting. Ja, eller Breaker Bay. Mm. Ja, precis. Eller Adonis också för den delen. Nu har jag lagt en agenda. Jag väljer att siphona. Ja, med noll klick. Mm. Hjälp av DDoS. Och jag väljer att scora ut. Är det på en credit igen, så nu... Ja, frågan om jag hade kunnat gjort min runda effektivare. Nej, det hade jag inte kunnat. Så jag kunde kolla remoten också. Nej, du drog den på din iPad Wars som du spelade andra just klicket. Så. Man vill ju väldigt ofta, om man kan följa upp efter att man har drainat korpens pengar, helt eller delvis, och gärna följa upp på remoten så man kan trasha saker. Mm. Eller ta en runda agenda. Nu kollar jag översta igen för att få installera delar i den agenda till. Top decks är bra ibland. Nu börjar det se jobbigt ut. Du har fått igång din motor och jag låg på pengar. Ja, men samtidigt så har du ju poängen som du behöver för att vinna på handen. Mm. Så du har ju initiativet på det här sättet.
Samtidigt är det lätt att bli Typhon lost. Jag behöver ändå, för att skora ut en food så behöver jag ändå två rundor på mig med den i remote. Så. Ja, men bara en is och du vet att jag har delar i leken. Och till och med i hypen, så då betyder det att alla deja vus blir delar också om jag skulle behöva. Det är bara agendor, men det gör mig egentligen inte så mycket att ha agendor på handen. Nej, det är oftast ganska bra. De är säkrare där än i R&D. Ja, precis. Jag tror att jag spelar Friends in High Places lite desperat. För jag har inga superbra targets. Jag har shufflat in med Jackson, om jag inte missminner mig. Jo, precis. Turnen innan. Mina pengar assets. Och det var ett sådär play. Ja. Men du fick en ganska robust is på HQ, så du kommer kunna resta på ett par runder. Men... Där trashar jag Sansan. Precis, du installerar din andra scrubber och kan gå och trasha den ganska relativt smärtlöst. Ja, jag kände att jag hade hyfsat med pengar. Jag hade ändå sprungit, så du kunde lika gärna trasha. Jag trodde väl att det skulle vara pengar som jag skulle kunna trasha. Jag har en Breaker Bay i server 2 om jag inte missminner mig, så jag hoppas att kunna dra en Adonis. Ja, nu spelade jag Deja Vu för att få upp min wireless, så jag kunde... Så att du inte ska kunna börja få pengar och stoppa just din det. Kombo. Du har fortfarande bara en del här och du har en Fall Guy, så det kostar mig bara 4 credits att trasha innan du tog upp den. Alltså. Så, och det, då tappar jag lite tempo på andra fronter för att kunna säkra min kombo lite mer. Mm. Det är lite där balansen med delar kommer in, hur mycket tid man ska dedikera till att hålla delar igång. Och hur mycket tid man ska lägga till att försöka strypa korpen. Hur mycket tid man lägger till att få riktiga saker gjorda. Och till och med Joshua B är värd att skydda i det här laget. Ett klick per runda gör väldigt mycket. Mm. Jag tror jag känner mig rätt uppgiven här. Installera Fairchild på R&D ger inte mycket alls. Nej. Och det stoppar inte delar heller, så jag passar på att bara milla fyra kolla. Hoppas att jag ska ha tur och få två agendor eller minst en. Precis. Sätta ännu mer press. Men du har ju faktiskt tre agendor på handen. Precis. Fyra är skårade eller stulna. Så det finns bara två ute i det vilda. Fria. Nej, precis. Archives är helt öppet nu också. Så vi vet att det är två stycken i R&D. Här spelar Deja Vu för Account Siphon. Ja, det är ju en av de bra styrkorna med anarker, att de har mer siphons av criminals. Precis. Men jag får resa min Fairchild nu. Ja, och den kommer jag ju inte igenom med 5 credits. Nej. Så det kostar mycket pengar för dig, men nu har du ett väldigt säkert HQ helt plötsligt. Ja, precis. Där kommer det nog inte landa någon siphon. Nej, inte en på ett tag. Då behöver jag klicka för väldigt mycket credits. Jag väljer att installera Itchy på Archives. Mest för att bara ha någonting där för att du inte ska känna. Jag ser ju att jag har... Outen jag ser här är att först scora Corporate Sales Team. Och sen spela Biotic på ABT. Mm. Get kanske. Och då hoppas jag att isen som jag lägger på Archives ska göra att du går in på mill.
Så jag får Vilket inte inte riktigt. är säkert, men... Jag får inte riktigt ihop det nu dock. För att du ger mig bara två turns. Och det räcker inte. Men det var så jag tänkte. Ja. Precis, för jag har två turns kvar av dig millande. Men jag har tur och drar en Jackson. Ja. Ja, du drog den. Ja. Mm. Kul. Kul play. Och sen installerar jag Corporate Sales Team. Ja, och här misstänker jag nu att du har lagt ner en food och avancerat den en gång för att du ska kunna scora den här biotic-rundan efteråt. Vilket alltid är kort jag har på handen och hade varit mycket bättre om jag hade gjort så. Men det är där jag utgår från i alla fall att du har gjort. Och ja. Det kommer att säga 8 credits, så då har du 3 över, vilket betyder att du har råd att resa en enderun. Precis. Så jag funderar på min alternativ nu. Jag kan milla 4, springa in i en enderun på Archives och du vinner. Jag kan checka remoten för att se om jag får komma in och sno agendan. Eller så kan jag... Ja, precis. Om du håller mig ute då så kommer du inte ha råd att skydda Archives och då kan jag milla 3 och kolla Archives. Jag kör en del här tydligen. Jag vill så hoppas på att du har det en dos. Mm. Precis. Ja, tyvärr så har du en innerst. Jag blev utkastad och nu är jag till och med för få klick kvar. Så. Men nu har du inte pengar för att hålla mig ute ur Archives och scora. Nej, precis. Så det borde jag nu ha millat 2 gånger. Kolla Archives. Det ligger 4 facedown där sedan tidigare också. Ja. Och hoppas att jag... Ja, det kommer ner till att jag måste hoppas på tur nu för att vinna ändå. Yes, jag kommer ihåg rätt. Du får en agenda också. Jag hittar en agenda. Och det betyder att det finns en kvar i R&D nu. Och jag toppdäcker en Jackson igen. Toppdäcking skills är det som behövs. Yep. Här installerar jag Jackson. Och det här är... Här sitter jag och funderar ett bra tag. Så det jag skulle kunna göra. Eller det jag tänker. Dels så kommer vi på. Eller du påpekar att det hade varit bra. Att ha en global food. Så hade jag kunnat biotika. Istället. Och då känner jag mig dum. Eftersom jag har dem på handen. Men sen är frågan om jag ska. Skåra ut corporate sales team nu. Ska jag. För nu började jag med att installera Jackson. Men det kanske inte är en bra idé. Utan du kommer ha... Om jag scorar Corporate Sales Team nu. Så kommer jag kunna biotika nästa. Ja, du har ju en runda till i alla fall på dig. Precis. Om du inte... Om jag inte spelar med... Amped up. Ja, precis. En runda i antal kort i R&D. Men det är också... En på 9 att du... En tapp räcker inte heller, det ska vara ett kort. Du kan ju också milla... Du antagligen kommer göra det och milla 4 och springa Archives. Ja. Och då... Om det ligger en agenda där så... Det är ju en av dem som är kvar som är en agenda. Ja. Och är det pausat nu eller tänker du... Nu är det inte pausat längre. För du tänkte ändå ganska länge på hur du skulle göra. Och jag började förstå att det var en 4-2 som låg där istället. Eller om du sa det till mig. Ja, jag tror jag sa det. För att... Så jag blev lättad för att det var inte fooden som jag var säker på att det var. Du har i alla fall en tur kvar. Ja. Och det är de här delarna i matcherna som är riktigt spännande. När det kommer ner till att man måste börja räkna på hur många rundor man har kvar. Ja, precis. Och de matcherna är väldigt roliga. Och här kommer jag till slut fram till att jag inte alls ville installera Jackson först, utan jag scorar ut Corporate Sales Team. Ja. Det är, jag tror att det är enda rimliga valet. Ja, och jag är en ädel människa, detta gör hon. Jag frågade inte ens. För du visste att jag var ädel.
Fast det tar väldigt lång tid för dig att ångra dig. Ja. Nej, men det är svårt också. Det kan göra det att försöka. Du hade väl lite existentiell kris också för att du inte installerade Foden istället. Ja, det med. Men jag kan ju också jacksona in 3 kort. Och köpa tid, ja. Precis, men jag tror inte att det är bättre på något sätt. För då så behöver jag fortfarande 2 turns till att skora ut mina 2 agendor. Ja. Du räddar, precis, du räddar 3. Du delayar 3 kort för att jag ska, och jag millar 4 kort. Mm. Så du förlorar ju liksom ett kort på det. Mm. Ja, dramatiskt nu. Mm. Det finns fortfarande en agenda kvar i R&D på 9 kort. Så det är mindre än 50% chans att du vinner nästa gång. Mm. En sak som man skulle kunna göra i sån här maxlek är att faktiskt köra en av de andra 2 hiprytarna. Bara för att kunna komma in i en sån situation. För man har aldrig problem med memoryt. Nej, men det här är ett problem som ganska ofta uppstår om man bara kör med Eater. Men du hade inte kunnat ha råd att komma in i alla fall, va? Vad är det för någon? The Code Gaten. Det skulle kosta 3 install, 3 operit. Jo, X. Jag kan poppa Fall Guy, ta 2 credits. Just det. Det kan man göra också. Jag hade kunnat komma in. Nu har du en is framför, men du skulle ändå köpa mig en runda. Mm. Då vaknade jag. Ja. Tog mitt förnuft till fånga. Och scorade ut Corporate Sales Team. Vilket också kommer ge dig 2 credits innan matchen är slut. Mm. Så då kan du resa lite mer is och ändå ha råd att komma. Det är en itchy på Archives så jag bryr mig inte ens. Nej. Och jag har ju fått tänka länge nu så jag vet precis vad jag ska göra. Ja. Milla 4, det var 4 på 9 att hitta en agenda, men nej. Och så topptäcker jag agendan. Ja, i sjätte ligan därför Gaven skrek väldigt glatt när jag sprang på Archives och inte hade millat någon agenda. Så jag sa att jag borde ha sprungit på R&D istället, men då hade jag vunnit. Men statistiskt sett så är det förstås bättre att springa på 4 accesser än en. Ja. Speciellt ifall jag hade blivit lurad där det faktiskt var en agenda i Archives. Då hade jag aldrig mer hört mig på den här boven. Eller den här jag aldrig mer fått vara med. Vet du. Det ena eller det andra. Ja, både och. Mm. Nej, men så det är helt klart en jämn matchup som beror mycket på start och att kunna hålla tempo. Ja, det är spännande i starten. För det är svårt att veta vem som kommer få övertag om de får det. Vilket av de här matcherna att döma händer rätt ofta. Mm. Vilket man också vet om man har spelat mot delare några gånger att det händer så ibland. Men de här jämna matcherna är de som är riktigt roliga. Ja, precis. När det blir att man, när det handlar om de sista 2 turerna. När det blir så pass jämnt i slutet. Och ja, man börjar räkna på hur många mils man får. Nu trodde jag att jag skulle större chans att vinna för att jag trodde inte du hade så många agendor på handen. Så jag känner mig ändå hyfsat säker på att jag skulle vinna på den där accessen på R&D i slutet. Mm. Jag hade också rätt tur med topptäckande av Jackson som så på slutet. Så. Mm. Men en väldigt bra match i alla fall. Så det var tur att vi fick den inspelad sist. Och därför det var en annan enhet. 3 matcher för att de första två var väldigt ensidiga. Men ja, flyt med inspelningen då. Att vi fick 2 ensidiga och en jämn. Mm. Okej. Okay. Är något mer att säga om matchupen efteråt? Lärde vi oss någonting nytt? Jag vet inte, den var nog ungefär som jag tänkt mig att det ska vara jämnt. Mm. Jag har inte lärt mig jättemycket om matchupen. Jo, ETR är jobbiga. Och jag tror det kan vara värt att köra med några riktiga brytare för att kunna komma igenom. Mm. Det har ju lite med smak att göra. Vissa gillar ju bara att ha en strategi som man kör stenhårt på. Om inte den funkar så funkar det inte. Jag gillar att ha möjlighet. Och det handlar ju också om press. Att sätta mer press på korpen. Behöver investera mer i sina remotes. Mm. Vilket kostar tid och pengar.
Jag tänkte väl kanske att jag skulle ha lättare att trasha dina grejer. För i båda matcherna som gick som jag vann så vann jag ju inte på att jag kontrollerade dig utan på att jag faktiskt i den här senaste så rushade jag ut 4 poäng tidigt. Och sen de sista 4 precis i slutet. Men jag fokuserar på att skåra ut agendor. Okay. Ja, det är också en strategi att bara sätta upp ekonomin för att ha hotet att kunna trasha så att delar spelaren måste sätta upp mer skydd. Mm. Men sen inte trasha ändå utan försöka använda tiden som man får när Max försöker sätta upp och använda den till att scora istället. Mm. För pengarna har man ändå nytta av. ABT är bra om man får många is, har jag lärt mig också. Ja, vi får hoppas när jag roterar. Lite, det är väldigt mycket random i det här kortet ibland. Ja. Det är det. Säger jag inte för att jag gillar det random, men den är väldigt swingy ibland. Ja, lite för mycket. Ja. Ja, ja verkligen. Yes, nästa gång så kommer vi förhoppningsvis testa den nya konsolen Sifur. Som Sifur låter isländskt. jag tror att det är Sefer. Ja. Ja. Sefer, förlåt. Sefir. Som är noll på arabiska om jag inte. Fem är det. Den har ju många gått i taket över. Folk ska sluta spela Netrunner åt höger och vänster. Sefer och Lips. jag tror det är ett starkt kort, men jag tror inte det kommer förstöra Netrunner. Men vi ska definitivt testa det i lite olika matchups nästa gång. Mm. Och framförallt så tror jag att balansen är redan så tippad mot Anarx och Ice Destruction. Så jag vet inte om det kommer göra så jättemycket. Så Shaper kan spela den också. Mm, det ser jag faktiskt mer fram emot att testa. Parasite Recursion. Så det kan funka. Vi får se vad folk hittar på som de bra lekarna med Sifur. Precis. Kortet. Ja. Så vi får testa det. Mm. Och se vilka lekar som håller måttet emot den. Och om någon gör det. Ja, precis. Netrunner är dött för evigt. Troligtvis även detta datapack. Ja, och som ni kanske hörde så har vi fått lite musik nu också. Ifrån en artist som heter Angel Fire. Som var snäll och lät oss använda hans musik. Så det tackar vi för. Och vi länkar i show notes, eller? Ja, vi lägger in det i descriptions. Så spanar jag. Mm. Yes. Det var väl allt. Tack så jättemycket för att ni orkade kolla ett helt avsnitt till. Så ses vi nästa vecka. Hej då!